är han förgiftad? Han är inte förgiftad. Det är något annat. Som vad då? Jag vet inte. Jag vet bara att det inte är något fel på Atwat. Varför ska vi tro dig? Hur mycket kommandträning har du fått egentligen? Jag kan bevisa att det är rent. Angel, nej! Vanlott av smutsig fot med stämd galadrep. Men annars, inte så dumt. Ja, om du mår bra, då måste det vara rent. Agaya! Nå? Det är det bästa Atwat på hela dagen. Det är det enda Atwat har druckit på hela dagen.